Vi befinner oss på Stortorget i Malmö och inne i lokalerna som idag heter Etage och Mosaik. Här fanns för rätt många år sedan ett modevaruhus som heter Fogstedt. Och 1962 så jobbade min mor Signe här som ett affärsbiträde. En del av den här historien som grundar sig på mitt samlande på autografer är att när mor stod i affären här en dag så kom där in en väldigt stilig färgad amerikanska som tittade på kläder. Det var mycket folk runt omkring henne och hon förstod lite grann att det var nog en kändis. Och hon visste om att lille Staffan hade börjat spara på autografer på kändisar. Så hon tog mod till sig, tog fram ett papper och bad om en autograf. Personen skrev sitt namn och lämnade över den. Och på kvällen när vi kom hem så plockade mor fram det här och visade mig att undrade, kan det här vara någonting? För att det verkar vara en kändis och det skulle ju vara friidrottstävlingar här i Malmö. Och autografen hon plockade fram var faktiskt Wilma Rudolf. OS-mästare 1960 i Rom, både på 100 meter, 200 och 4 gånger 100 meter. En världskändis. Och en autograf som mor hade tagit utan egentligen veta vem det var.